Hej och välkommen till en ny video. I dagens video så kommer jag att visa min vinst från Silent Papers. Jag vann eh, i deras ena jubileumstävling. Eh, för den här videon så kommer jag att visa min ljustavla som jag gjorde till just den eh, tävlingen. Och jag blev så, så glad att jag blev vald som vinnare i den. Och eh, själva temat var ju eh, 15 för att de fyller 15 år. Och jag vann en dagsljuslampa vilket jag absolut inte förväntade mig så att jag vann den här Slimline 3, Table lamp, och den är hur bra som helst och den kommer ni få se bättre i min room tour men jag är så så tacksam och blev så så glad för den här fina vinsten. Här så tänkte jag göra egna dekorationer och då använder jag en Mold från Finna Bear som heter Light Bulbs. Det är alltså olika glödlampor. De är jättejättefina, de ser så här äldre ut, de har olika storlekar och former och har jättefina detaljer vann faktiskt den här molden från Fina Bear, så jag tänkte det skulle vara roligt att använda den. Och just temat var ju 15 för att Cinepapers Papers fyllde 15 men jag tänkte just att själva tävlingen var sponsrad av Daylight och då tänkte jag att jag vill göra någonting med just ljus för jag tänkte att det skulle vara lite mer passande. Jag tycker faktiskt att det går utmärkt att använda hot glue. Det enda som är det är att det syns ju bättre med detaljerna när man har gått över med ett lager med gesso. Och sen så får man tänka på också att kanske klippa lite grann i kanten så man får lite finare kanter runt om sitt motiv liksom och sedan så får man också tänka på hur mycket man värmer. Så man inte går på med för mycket värme för då smälter ju limmet. Men när man har gått på med ett lager med vit gesso eller svart gesso så så brukar det fungera utmärkt att, eh, att torka det med till exempel värmepistolen. Eh, men som ni ser här så placerar jag ut glödlamporna på min minitavla. Jag gjorde en liten minitavla här. Eh, och sedan så limmar jag fast det med Heavy Body Gel. Och sedan så tar jag också en klick med lite Hot Glue så att jag kan jobba lite snabbare med tavlan och inte behöva vänta så länge tills limmet har torkat. Ni såg där också så slog jag lite grann på min mold för att se så att, eller duttade liksom på min mold för att se så att det hade torkat. Så det är också något jag rekommenderar att man inte provar med fingrarna. För jag har bränt mig någon gång och det är absolut inte trevligt. Eh, men de här molden tycker jag är super, super fina. Men som sagt, min tanke var ju att eh, temat var ju 15 så att jag valde 15 stycken olika grödlampor. Och sedan så valde jag att de skulle liksom lysa. Så att jag använde en stencil här som jag vunnit från Finaberg också som heter Theater Night. Eh, och sedan så använde jag lite Structure Paste. Eh, så att jag får lite struktur i min bakgrund. Eh, och jag håller det ganska enkelt. Sen längst ner till höger så kommer jag att ha en liten klocka. En liten större klocka som jag limmar fast. Och den kommer också från en Mold från Finaberg som är ny. Den är superfin. Och sedan så valde jag också det här hjärtat med lite kugghjul och så. Och just nu så syns ju inte alls så mycket detaljer men när man går på med färg så då kommer detaljerna fram bättre. Sen så vill jag bara inflika att spola av eller skölja av din stencil så fort som möjligt när du har använt den så att inte den här Stretchbasen fastnar i din stencil för det är ingenting man vill heller. Om det är så att du skulle vara ny på mixed media så är det någonting man ska tänka på för annars förstör man sin stencil. Men här så ser ni att jag placera dem på plats. En var lite sne. och jag ville att den skulle vara lite mer rak så där fixade jag det. Och sedan så torkade jag som sagt det här limmet men sedan så eftersom att jag hade använt lite hot glue så kunde jag fortsätta ganska snabbt eh, därefter utan att gå på med för mycket värme. Eh, men här hade allting torkat och sedan så tar jag fram lite svart gesso och eh, lägger över på min tavla. Eh, och här så använder jag bara en pensel och täcker allting med svart gesso. Och sedan när jag har torkat det lagret så är det dags att färga in den här tavlan. Och här så tänkte inte jag använda mig av någon akrylfärg eller någonting utan jag tänkte bara använda mig av vax. Det var faktiskt så att jag mådde inte sådär superbra och hade inte så mycket ork i kroppen. Men dagen innan den här tävlingen skulle vara klar helt enkelt så tänkte jag att nej men jag har ju en idé. Jag har velat gjort den här idén när jag såg temat. Så att då tänkte jag att nej, jag ska banne mig göra den och det gjorde jag. Så att eh, jag tog fram lite olika vaxer och ni ser vad härlig effekt det blir av vax. Här använder jag Old Silver från Finaberg och jag använder bara vaxer från Finaber här. Eh, och sedan så använder jag lite guld eh, som jag lägger liksom på eh, själva ljuskäglarna eh, och jag håller det här silvriga mer uppåt till det här metalldelen på lampan. Så fortsätter jag bara lägga på lager på lager med olika vaxer och jag använder H-brass som ni ser där till höger och sen så använder jag Firebird också för att få en lite mer eh, läcker och glödande ton på mina lampor. Eh, och eh, som ni ser också så lägger jag lite under lamporna så att det ser ut som att det lyser i det här svarta på min tavla. Så att den här tavlan blev ganska mörk men på grund av de här ljusglödlamporna liksom, så lyste det upp ändå. Och sedan så valde jag den här texten, Choose to shine, från Tim Holtz som jag tänkte skulle passa väldigt bra till temat också. Det jag gör det är att jag lägger på vaxerna med fingret som ni ser. Och här med lite gurkos, lite blå och den heter Emerald. Den är lite grönblå kan man säga som jag tänkte skulle bryta av lite grann mot det här guldiga och svarta. Och sedan så väntar jag en liten stund mellan varje lager och sedan så går jag på mer. Då kan man liksom täcka lager för lager men man Får ändå fram liksom den här underfärgen igenom. Det är så så roligt att jobba med vax, jag älskar det verkligen. Och här så tyckte jag att det fattades någonting så jag gick på med ännu mer eh, Aged Brass och lite Firebird som ni ser. Firebird är väldigt så här, guldig, lite kopparaktig. Som jag tänkte det skulle passa bra så att det verkligen ser ut som att det lyser i de här glödlamporna. Är det så sen när man går på med vax att man täcker för mycket så att det här vaxet under försvinner, då kan man bara lägga på lite mer lager av det vaxet så syns båda igenom. Och där så avslutar jag med lite vitt färgstänk och här använder jag Dina Wakeleys Gloss Spray i vitt och ni ser att det blir ganska stora stänk här och det tyckte jag passade utmärkt. Och sedan som sista touch så valde jag att ha lite Art från Finnabear och lite sand som jag lägger ut på lite valfria ställen på min tavla. Och där är hela tavlan klar. Eh, den gick väldigt fort att göra. Jag tyckte det var ju roligt att få liksom ner min idé på en tavla och att jag kunde göra den och att jag faktiskt vann. Jag är jätteglad för den här vinsten. Jag gick faktiskt in och kollade och den här är värd 1700 kronor om jag såg rätt på deras sida. Så jag tyckte att den här vinsten var superfin verkligen. Eh, verkligen, verkligen så generöst. Eh, så det ska bli så roligt att använda den här och jag är så så nöjd. Den sitter ju installerad nu i mitt rum så att jag kommer att visa den mer i min rumtår som sagt. Och eh, man märker verkligen skillnad på liksom, en vanlig lampa och dagsljuslampa, det måste jag säga. Så det är perfekt faktiskt att ha en dagsljuslampa i sitt pusselrum om man har möjlighet. Men det var det jag hade att visa idag. Tack snälla du som har tittat Jag hoppas att vi ses i nästa video och ta hand om dig där ute. och prenumerera jättegärna på min kanal om du tycker om det jag gör. Hej då!